Jag kollar på TV, men ja, hoppas allt är bra med mig. Själv är fortfarande jobbigt, är förkyld fortfarande. Och det är skitont, men vad fan. Ja, men det är skitont i halsen när jag ska prata och det är inte kul kan jag säga. Men jag gör den här videon till er ändå. Sen har jag spytt, väldigt trevligt. Sen har jag haft feber, men det kanske är på bättringsvägen nu, jag vet inte, men ja. Och sen vill jag göra det här videon till er. Nej, skoja bara. Och just det. Om jag får 900 följare så ska jag göra en giveaway. Förlåt. Men jag håller på att skratta där. Ja. Men. Så. Nej. Eller. Just det. När jag får 900 följare. Så ska jag göra en giveaway. Eller. Förlåt om jag uttalar fel. Men skitsamma. Jag orkar inte uttala rätt. Så. Ja. Eller. Olika så här challenge-grejs. Så. Ja. Hoppas ni gillar videon så hörs vi. Hej då!